வந்து பார்க்கா நகர நிகோபரியா ரிஸ்க பையன் நம்ம ஃபுட் நீங்கள் ஃபுட் லைன் நீங்கள் வந்து வச்சுக்கலாம் ஸோ திங்ஸ் லைக் சீதா ஸோ ஹோய் யோ ஃபுட் லைன் நீங்கள் Tapi om eleksempel ya bil eleksempel ikar tri fem tenera ya bil ferlengan dan so de plier nemna en ber sibu fem seret da tiag har fem multisar ve fem sari multisar de ha fem man men de fem ma domo se yora even po kerdiare sari femton sibu fem så femton sibu fem är lika stor som 3 femtedelar. Om ni skulle förkorta så är det här till exempel 3 tolftedelar. Så har jag, om jag kan tänka att jag kan dividera 3 med 3. Och jag kan även dividera 3 med 12 med 3. Så har jag en fjärdedel där. Så en fjärdedel och 3 tolftedelar är lika stora. Och oftast förkortning använder man när man vill svara på enklaste form, den här som heter enklaste form. Och jag är väldigt, väldigt sträng med mina elever med den här, att när de ska svara en bra tal, det ska vara på enklaste form. Inte att jag måste tänka på hur att jag ska förkorta själv. Så ni måste lära dig er själva hur man förkortar. Och det är så. När vi förlänger, vi dividerar, täljer under världen i samma tal. Och det, nej, multiplicerar när vi förlänger. Och när vi förkortar, vi dividerar istället, täljer under världen med samma tal. Så, när kan vi använda det här förlängning, förkortning? Vi kommer använda det när vi ska jämföra två tal, till exempel vilka är störst, 4/5 eller 5/6, till exempel vilken av dem är störst. Då kan man göra det så att förlänger jag den här med 6